Min favoritskog. Favoritplatsen är Trollskogen. Jag tar med min kära hund Maggie dit. Det speciella är tystnaden. Jag kan andas frisk luft. Jag kan känna lycka och lugn. När jag lämnar platsen känner jag genast en längtan tillbaka. Detta skrev Tommy i mellanstadiet. Hans namn är Tommy Lind. Kan ni berätta lite om hur Tommy var som liten? Han var spelvänk. Han var väldigt mån om sin lille surra. Han alltid var till sista dagen. Han gillade djur, natur. Och hans morfar, han kom väldigt bra över oss. Han hade ju dyslexi, men de trodde att det var ADHD. Det har inte han bara. Men då var han hos morfar och hjälpte till att jobba. Och de hade bondgård här förut. Så att, han gillade djur, natur och jobba. Han förstod att innebörden av att jobba måste man. För att tjäna pengar. Mm. Väldigt mån om sina vänner. En massa vänner. Ja. Och då ända från dagis till dagen. Var det de samma vännerna han behållt från dagis och fram till... Ja. Nu har vi en av hans vänner boende där. Ja. Okay. Hans bästa vänner också. Så de var mycket, allt när han kom hem från här hos han så skulle han dit. Ja. Ja. Så jag fick släppa av han där innan han kom hem. Och då var det pizzerian och pilsnare och pizzan liksom. Ja. Och det fanns bara en pizzeria. Vi har fler pizzerier, men han gick bara på en och samma pizzeria. Mm. Och Sisas kan här i Arbor. Mm. Jag har fått en uppfattning att Tommy var väldigt omtänksam och brydde sig väldigt mycket om andra människor. Oh ja. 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 Det gjorde han väldigt mycket. Mm. Mm. Och sen hamnade han, vad ville han utbilda sig till? Han gick på sjön, skulle han ut på. Han skulle bli gränsvakt fast på sjön. Mm. Så att han skulle gå igenom båtar och leta droger, knark. Allt illegalt skulle stoppas. Han tyckte det hade gått överstyr här i Sverige redan. Mm. Så han ville ha förändring på det. Mm. Hade han en förmening om det länge? Alltså för han var väldigt ung och att han hade förmening om Sverige? Jag har alltid målat om Sverige, jag är ju finna. Ja. Och jag har alltid sagt att man ska älska det landet man befinner sig, man ska rätta sig och man ska ta de seden dit man kommer. Mm. Och han har alltid älskat Sverige. Men inte mer än vad jag trodde. Men han ville ju ändå se sig om. Ja. Han ville se allting runt omkring också. Mm. Han var i Tyskland med båten. Mm. Och som 17-åring så får man inte göra så mycket i Tyskland, men han gick i landet och tittade. Mm. Så att, Var det så att han var nästan färdig med utbildningen? Ja, herregud, det var bara några dagar kvar till examen. Ja. Jag skulle åka upp på torsdagen efter examen och hämta honom. Mm. Det var bara någon dag kvar när det här hände. Mm. Så att det var ju bara avslutning på med kepsen och så ser jag att polerna. Så det här var avslutningsfesten då. Det var det, ja. Mm. Det var den sista avslutningsfesten. Ja. Yep. Och då fick jag en telefon från polisen. Ja, han ringde till mig när jag var på jobbet. Ja. Det var barnhemspolisen som ringde till mig. De hade varit hit och sökt oss. Mm. Så de sa att vi skulle snabbast möjligt ta oss till Sundsvall. Mm. Och Tom hade vi knivskuren, sa han. Ja. Mm. Vad förstod du då, fattade du då hur allvarligt det var? Nej. Men du blev rädd? Ja, såklart. Jag blev väldigt rädd. Och ringer till Micke så vi åker halvvägs till Sundsvall så får jag ett till samtal. Då ringer de från Sundsvalls sjukhus och säger att jag har förstått att ni är på väg hit. Vänd om. Wow. Ni måste åka till Stockholm. Han flygs dit. Då förstod vi. Du jobbar inom vården så du förstod hur allvarligt det var. Ja. Mm. Det flygs man bara om det är riktigt allvarligt. Mm.
Så då åkte vi och hämtade våra dotter och så åkte vi ner. Så vi kom fram samtidigt som helikoptern landade på taket. Så kom ni upp det samtidigt? Ja, det gick undan. Jag stod på. Jag förstår det. Det måste ha varit väldigt adrenalinpåslag. Ja, och då, jag pratade med advokaterna och sa det. Eller en polis sa han att det hade inte spelat någon roll om du blev stoppad. Du hade fått... Åka ändå. Ja. Det är en nödsituation. Ja, så att så jag låg väl långt över hastighetsgränsen hela vägen. Väldigt förståeligt. Så. när ni kom fram då, låg han på operation eller låg han på något rum? Eller? Han låg på ett rum. Ja, det var ett traumateam som höll på med honom då. Ja. Mm. Så vi fick ju stanna ner och vänta på grund av covid. Mm. Och vi höll inte på att komma in. Nej. Åh, man skulle komma in. Ja, det var låst överallt. Ja. Men ni får komma in i ett rum här och han låg flera våningar upp. Ja. Och sen sa de att en av oss skulle få komma upp. Då sa han, det kan ni glömma. Ja. En som inte gick med upp, det är min bror. Han visste sin son för några år sedan också. Mm. Mm. Så han pallade inte gå upp då. Jag förstår. Men vi andra gick upp. Så fick vi stanna en natt då. Sen stängde de av respiratorn och sa till mamma. När ni ankom det rummet och där Tommy låg, var det då klart att det där inte går? Ja, stort sett så. Ja, de hade en undersökning kvar som de skulle göra för att definitivt konstatera att det inte gick att göra någonting. Ja. Och det tog tid för att han var fullpumpad med morfin eller vad det är, trycker i. Så de skulle vänta att det gick ur kroppen när jag sa för att sluta verka. Så skulle de stänga av alla livsuppehåll av maskiner. Och då insåg de att det var kört. Mm. Han var hjärndöd. Mm. Han var utan syre för länge. Mm. Och då sa de åt dem att vi skulle säga ja, så sen skulle de stänga av. Mm. Och vi packade ihop där allihop. Alltså. Ja. Mm. Så jag sa till dem att stänga av för att vi orkar inte mer. Ja. Ja. Ni som bad om att stänga av. Ja, det var jag som sa till dem. Ja. Men vad var det för... Han blev knivstucken i nacken, eller hur? Först i nacken och sen i bröstet. Ja. Och det åstadkommer väldiga skador, det gör det. Mm. Han skyddade sig för att han hade fått knivsår i näven. Han har försökt ta tag i kniven. Mm. Okay. Vi fick in han i hjärtat. Och så var maskinen skrudd av. Hur upplevde ni det då? Alltså, förstod. Det var svårt att förstå, vill jag tro. Uansett om det är dröm eller verklig. Fingrarna böjs åt fel håll. När allt det här. Mm. Och jag som troende bad till min herre. Mm. Och lämnade över min son. Mm. Och sen kände jag på pulsen tills pulsen slutade slå. Då släppte jag hem. Mm. Men om man återkommer nu, vi ska inte prata så mycket om vad som skedde i Tommys lägenhet, men förundersökningen har ju visat att tjejen som fanns där blev våldtagen, att Tommy gick emellan. Ja. Han ställde sig i vägen för att den här gärningsmannen då inte skulle kunna våldta henne en gång till. Ja. Ja. Och det var därför han fick de här skadorna, blev knivskuren. Det var ju Tommys bästa vän där uppe uppenbarligen, som vart våldtagen. Ja. Och han gick som... Så det är huset där uppe. Mm. Ja. Ja. När han var ute på krogen så gick han, när hon skulle gå på toaletten så följde han med och stod utanför och vaktade medan hon gick på toaletten liksom. Ja. Mm. Allt som sker i ettertid, det er rettergång, og så det media. Ni har vært intervjuet av ulike medier, blant annet SVT. Ja. Hvordan opplevde ni det intervjuet? Det var, ni hadde t-skjort. Ja, jeg hadde t-skjort. T-trøye med Tommys navn på, det fikk vi ikke ha i SVT.
SVT sa hun. Ja. Fikk du vite hvorfor? Ja, de sa at det kom från högre ort. Att vi inte fick ha det med oss. Ja. De fick inte visas i TV. Ja. Men andra media gick ju, Ungermanlands gick ju med att ja, men det finns ingenting som heter så, sa de. Så att vi vill ha bilden. Ja. Vi vill se det där. Vi lägger ut det. Långt senare så fick jag ett samtal från SVT, så då gick de ut och ville ha bilder på Tommy. För då hade de, nej, de hade ändrat sig. De hade, nu skulle de ha ut. Ja. Nu skulle de lägga ut det. Ja. Det har ju gått dumhet i det här i Sverige. Du får inte tala om nationalitet, du får inte tala om vem gärningsmannen är. Ja. Och de blurrar bilden för att vi ska inte kunna se vem det är. Mm. Hur ska vi då kunna hjälpa dem när de söker en gärningsmann om vi inte får se hur han ser ut? Om vi då mörkar, nej, men då tror de flesta, ja, men då är han säkert vit då. Mm. Och så kanske det är en svart man. Eller tvärtom, det kan ju vara en svart man som har blivit offer och så en vit man som är gärningsman. Vi får inte gå ut med det. Nej. Och, men nu börjar de inse att det funkar inte. Nej. Det kan inte lysa någon som inte vi kan tala om hur han ser ut. Det är ju den. Det är sinnessvagt. Ja. Så att, nej. Så vi har inte mycket övers för de där som ska mörka. Skulle namnet till Tommy Myrke så är det? Ja, för att det inte skulle framgå att det var ett svensk offer. Vi fick inte gå ut med hans namn överhuvudtaget. Ja. Utan han var ju bara ett namnlöst offer. Bara en siffra, en statistik. Ja, precis. Mm. Var det begrunnet hvorfor ikke navnet skulle ut? Nei, det var bare... Ja. Jeg fikk ikke. Men så har de media, de som ønsker den dølgingen, har egentlig oppnådd det motsatte nå da? Ja, det verker så. Mm. Vi har jo aldri dølt. Vi gikk jo ut direkt med at nå har våran svan blivit mördad. Og vi kommer ikke svare på noen frågor på nätet. Nej. I alla fall inte i början, det hade vi inte klarat av. Och hans namn spreds ju direkt på nätet. Mm. Och jag har ju fått videoklipp från, jag tror Belgrad, där de sätter upp små klistermärken. Glöm aldrig Tommy, vad han sa. Ja. Mm. Sådana här bitar som du byggt där. Ja. Vi bor ju som sagt i Trondheim och vi har faktiskt när vi går en sån cykel- och gångväg upp till nästa bydel som heter Flatås, och så finns det en tunnel och där är det någon som har sprayat hans namn där, Tommy Lind faktiskt. Mm. Och på Övik så har de sprayat glömmande Tommy Lind på vägen. Mm. Och jag har varit en del i Övik med kyrkan, ja. Min förra kyrka. Så det kändes ju rätt schysst. Ja. Och det är många som vill ha tag i de här tröjorna som vi fick tag på. Ja. Och alla andra tröjor. Så var det någon som tryckte upp den hoodie. Den har vi inte satt ryken av. Då. Men vi har inte beställt den heller. Så. Mm. Och det är många som inte vill glömma. Och många av mina vänner säger att vi glömmer aldrig. Mm. Och jag har vänner som är allt från 80 år till 14-15 liksom. Och jag är yngre också med brorsbarn och sådär. Som blir lite mer symbol på den utvecklingen som sker kanske i Europa och ner i Europa, många europeiska länder, så många speciellt kvinnliga som är sympati visst om t-shirt då med hans namn på. Så den taktiken som media eller vem den har tydeligvis inte funkat, heldigvis. Nej, det slog ju bak ut bara. Ja. Jag fick en låt skickad till mig av en kvinna, tror jag var, på nätet. Jag har inte någon aning, men hon känner inte min son, men hon gjorde en låt om min son. Tackar man ju tar emot, givetvis. Så kvinnogruppen i, jag tror det är Frankrike eller något sånt där. Ja. Det var ju massor med kvinnor som stod med ros och så, Tommys namn och så. Ja, det är flera kvinnorörelser som var liksom. Mm. Mm. Kvinnorörelser, kvinnorörelser. Mm. Ja, och nerifrån, jag tror det var Frankrike. Ja, jag ska inte säga att det var det, men jag tror det. Ja, men det var Frankrike. Mm. Mm. Hvordan
kjentes det for deg, og så var det ja, eftersom han skyddade det. Ja, det kändes ju bra, för idag ska vi inte, eller vi ska, jag tycker fortfarande att vi ska, men idag är det nästan lite fult att skydda sin kvinna. Kvinnan är lägesvående, då börjar bli åt det hållet tyvärr i samhället. Mm. Och jag tycker väl inte att det är så, då. Och det tyckte vi inte grabben heller. Nej. Och, men visst, som män så har vi kanske en jargong när vi håller på och skämtar. Men den jargongen har blivit vardag för många kvinnor. Mm. Och i skolorna kallar de flickorna för hård. Och det har jag aldrig fattat poängen med. Liksom. Och att man kan skrika den arabiska akbalar eller vad det nu ylar om. Och tycker jag också fel. Mm. Vi ska inte låta det bli normaliserat i samhället. Nej. Vilket det tyvärr börjar bli. Och kvinnor kan inte gå ut på kvällarna och så vidare och så vidare. Och det är fel väg att gå. Mm. Och de här som nu som vill ha helslöja och allt på det. Ja, har det hemma. Men har inte samhället, för det kan ju vara en rånare. Ja. Mm-hmm. Det kan ju vara en man som är utklädd. Ja. Och inte på skolor, inte på dagis. För barn måste kunna se ansiktsuttryck för att kunna läsa av en lärare. Ja. Det är jättesvårt om det är bara två hål för ögonen. Man blir ju rädd som barn. Mm. Så att, har ni förändrat något? Forendret noen bevissthet i forhold til for eksempel hva du snakket om nå etter Tommys død? Nei. Er det det samme? Det er samme. Jeg hater ikke. Denne killen var neger. Som Sudan og... Ja, noe sånt der. Sudanesisk. Og jeg har jo venner som er svarte. Jeg har ingen problem med dem. Det er denne killen som har drept min son som jeg har problem med. Ja, problemet är att vi försöker normalisera en sjuk trend här i Sverige. Man ska säga, de flyr från ett land, flyr från förtryck och kommer hit och börjar förtrycka andra. Det ska inte vi acceptera. Vi ska säga nej direkt. Tyvärr så gör de inte det, utan men du är gift med 14 år, men du får lägenhet. Det svenska har blivit väldigt rädd för att se vad som är galt. Och den är mycket tydlig, så du kan kanske missa jobben. Man missar jobben, man blir kallad rasist. Jag är inte rasist. Nej. Och jag vägrar bli kallad rasist. För jag tycker att, nej, stopp här nu. Jag säger vad jag tycker. Det är inte rasistiskt. Det är en åsikt. Jag hatar inte någon ras. Jag hatar inte alla sudaner. Jag tycker väldigt illa om den här specifika personen. Den har jag inte mycket övers för. Men de andra, så, de har inte gjort mig någonting. Ja. Jag tänker därför, hade här varit en vit kille som hade gjort det här, och vi hade sagt, så hade vi varit rasistiska då också. Eller? Jag menar, för oss är det samma sak. Ja. Tror du, för de vill ju att alla ska bli behandlade likt uansett etnicitet och sånt. Men tror ni att den saken har velat bli behandlad annorlunda i media? Och bland politikere, hvis det har varit ett motsatt fall. Ja. Jag vet att det aldrig blir det. Min kompis miste sin son nu. Av en vit gärningsman som bara ströp han till döds. Ja. Och en ungdom. Och han var lika gammal som vår son Tommy. Och där har de inte mörka. Nej. Vilket land han kommer ifrån. De talar med om att han var från Norrland. Så att, där var det ingen mörkning alls. Så att, jag vet att de mörkar. Mm. Det är ingenting som jag har hittat på eller någon annan. Och så säger de att nej, men det är SDs propaganda. Nej, det är inte SD. Jag röstar inte ens på SD. Mm. Aldrig gjort. Mm. Jag liksom har ingen koll på SD. Mm. Så att varför de påhyvlar mig en massa titlar. SD är rasist. Och... Mm. Nej, inte det. Jag tycker alla har rätt i samhället. Mm. Ska ha samma rättigheter i samhället. Men det får ju vara någon... Stopp på galenheten här. Du kan inte komma hit och så inte ta seden dit du kommer. Mm. Och så börja kräva. Nej, du vill ju prestera någonting. Du vill ju visa framfötterna att du vill stanna här. Du vill jobba. Du vill. Ja. Men tyvärr så är det inte så. Utan nu ska du få bidrag för att du ska lära dig svenska. Mm.
Men mina föräldrar kom hit så inte fick de någon bidrag eller? Vi har ju märkt på det viset att vi har ju blivit mörkad från dag ett. Vi har inte fått den hjälp vi har rätt till att ha. Vi har inte blivit informerade som vi har rätt att bli. Nej. Vi fick ombud, fick vi fixa själv. Jag ringde upp advokatbyrån och bad om det själv. Det fick vi ingen. Fast vi svart till, skulle vi inte tilldelade flera gånger om. Så att i och med det här med att vi var kallade att det skulle vara rasistiskt, så fick vi ingen hjälp. Helt otroligt. Vi har inte fått det än. Nej. Icke in. Nej, vi har inte fått någon framgång överhuvudtaget. De hävdade att det skulle ske upp i Härnösand, men jag bor inte i Härnösand, jag bor här. Ja. Ska jag pendla upp till Härnösand för att trana traumahjälp? Ja. Det blir många mil. Ja, verkligen. Så att, nej, det är ingen som hört av sig. Så jag fick själv jobba för att ta reda på vad de hade beslagtag i lägenheten. Det försvann plattor, det försvann mobiltelefoner och så här. Det tog tid innan. Det är helt ofattbart. Höjden av fräckhet var väl när vi fick, eller Tommy fick brev hem hit att han skulle hämta kniven och tröjan. Nej, men herregud. Ja, att han fick brev från polisen att han skulle komma upp och hämta kniven och tröjan som han varit mördad med och i. Men det var värst det. Det var till Tommy. Hvor havnet det brevet til hans leilighet der? Hei, ta meg skriven her. Altså, du kom jo hit. Mm. Han skulle hente telefonen også. Så jeg ringer og taler om at jeg er på rettegang her oppe. For mordet på min son. Eller jeg kommer, hva tror du at det går loss da? Ja, men stopp her. Det er min son som har blitt mørdet. Så jeg lar vi kunne komme og hente på resten her. Og så har jeg forstått at du som har mørdet noen. Ja, de trodde at jeg satt som åtalere. Men du går ikke fra en rettssal eller? Jag kom ner till polisstationen, nej jag vet ingenting, sa han. Jag kom tillbaka sen så skulle han finnas här. Jag kom in där så tog de fram telefon på en gång och visste direkt vem jag var. För det hade ju stått till. Och då fick jag telefonen och bad om ursäkt att den som var här tidigare hade inte någon aning om någonting uppenbarligen. Okay. Helt otroligt. Så du har fått fixa allting själv. Mm. Du har fått ingenting att göra nu. Jag fick hjälp på barnen och kvar, han var bra. Alltså. Mm. Ja. Det såg du själv var mitt. Ja. Det var ju en barnens advokat, Myrberg. Inte särskilt mycket. Vi vet att en man sitter häktad, dels misstänkt för mord, dels misstänkt för våldtäkt. Detaljerna, hur bevisningen ser ut, det vet vi ännu inte. Det skrivs en del i alternativ media också om det här fallet. Vad säger du om det som skrivs där kontra i vanlig media? Ja, det har skrivits väldigt, väldigt mycket i så kallade alternativmedier senaste veckan. Det påstås att mannen blev mördad därför att han försökte avbryta en pågående våldtäkt. Det här är inte sant. Åklagaren har ju nu varit väldigt tydlig med att det ska ha gått ett antal timmar mellan våldtäkt och mord. Och den mördade ska inte ha känt till att ett övergrepp överhuvudtaget skedde. Detaljer vet vi ännu inte, men åklagaren är väldigt tydlig på just den här punkten. Var vi inom med åklagaren? Vi snackade lite om det. Vi gick in. Ja, det kan man ha. Hon uttalar sig rätt konstigt till vissa medier om att våldtäkten och mordet, att det var två skilda saker och att det inte hängde ihop. Ja. Och sen efteråt så säger hon att hon aldrig sagt det. Ja. Nej, det var faktiskt... Hon gjorde en pudel. Hon gjorde en väldigt fet pudel. Ja. Men hon gjorde det på fel sätt, för hon erkände sitt fel steg heller. Mm. Det brukar man göra när man pudlar. Jag hade fel, ursäkta. Ja. Men det var väl... åklagaren ska ut innan utredningen är klar och säger saker och ting. Det... Och då får vi till svar att det gör vi på grund att trycka ner rasismen i Härnösand. Mm. Jag tror inte det. Den blir inte nedtryckt och den blir inte mindre. För att du står och drar en vals i tidningarna och i nyheterna. Ja, snarare att det blir värre i praxis när det kommer ifrån kanske. Ja. Mm. Så när de får den här fuppen då, så kan de läsa innantill. Mm. Och sen jag har ju pratat med kvinnan. Det är en vän till familjen nu då. Det är hela deras familj. Mm.
Och det har hon, han visste ju. Hon hade ju bett om hjälp. Tala om att hon är. Mm. Så han, även pratade med polisen, men då frågade han varför sa han inte han i telefon. Nej. Om då gärningsmannen framför dig, inte talade om att det är en våldtäktsman som står här. Sen tog de av han, kom upp en kille och kastade ut han. Tog av han kniven och drog han i askoppen. Det är det man får se på massa bilder, att sitta kniven i askoppen. Det var ju inte han som gjorde det, utan det var ju några andra som varit misshandlade med kniv här. Men det räknas knappt. Mm. Och sen beväpnar han sig igen när han går in i lägenheten. Och hävdar fortfarande att det han har gjort självförsvar. Att han är oskyldig. Han har försökt överklaga hovrättsdomen också. Mm. Och det slås upp i tidningarna. Vilket jag tycker är helt befängt. Mm. Mm. Så, när dom och 30 lagar kraft, låt han vara, låt han sitta sitt straff. Ja. Och mig skulle han inte ens få stanna kvar i landet, men det är min personliga åsikt. Han har ju fått svensk medborgarskap. Så. Mm. Ja, ja, och han är just tidigare straffad för en räcke kriminella, våldeliga saker. Han skyddade ner sig. Ja, han är ju dömd för... Vad var det då? Han är bland annat dömd för sexuellt ofredande. Ja, från 12-åring. Ja, ja. Och det har de ju också, det hade han inte ens suttit av. Det tyckte de inte var något så viktigt att sitta på. Nej. Okej. Och narkotika och snatteri. Ja, det var inte allt möjligt. Han hade haft aggressionsproblem med kniv förut och det var inte allt möjligt. Så lite synslig, jag vet inte om jag ska spela hur han hamnade han i, eller vem sin lejlighet var det där? Våran grabbs, Thomas. Thomas lejlighet var hans... Då hade han följt med och då hade de frågat den här andra killen som kände honom. Men han hade sagt, nu går jag. Ja. Kanske du också ska dra. Du känner inte de här. Ja. Men han skulle sova. Han låtsas sova. Han spelade in och... Ja, jag är rädd, jag är rädd. Fast han ser åt att han försvinner härifrån. Ja, okay. Så han hävdade att han inte fick lämna lägenheten. Vilket också är en lögn. Ja. Så han levererade lögner efter hur åklagaren presenterade fallet. Mm. Mm. Och till slut så tryckte min eller vår advokat på så pass. Så han erkände att han har inte en aning många gånger han har högt. Mm. Och sen erkänner han bara ett hugg. Mm. Och det växlar från gång till gång. Mm. Lite trovärdighet. Ja, att de överhuvudtaget lyssnar på det vet under. Och ja. Så, ja. Jag läste också om att när polisen har tagit bilder på honom så har han skrattat och gjort segertecken. Ja, och någon fjantig gängtecken. Ja. Och då Härnösands värsting eller vadå? Mm. Jag är inte med någon gäng den där. Nej. De var inte på med fjantar som en massa gängtecken inför poliskamerorna. Ja. Det är många som, flera som har mistat sin son sant, på forskjellige olika sätt. Mm. Jag vill tro, är det här en mycket värre måte
Och la sig om det var en bilolycka. Ja. Det här är värre, ja. Det grabben var sjuk. Sjukdom kan man förstå. Ja. Hade han kört ihjäl sig? Man kan faktiskt förstå det också. Antingen körde chauffören för fort eller också var det någon annan chaufför som körde fel. Eller också var det bara en olyckshändelse. Men att bli mördad och dessutom knivhuggen i nacken och ifrågasatt om de är sverigedemokrater. Och det här är vår regering som bäddar för det här. Mm. De pekar ut varenda SD-are som nazister och rasister. Och det är man ska inte prata om, vi ska inte ta in dem i rummen, vi ska inte Det är klart, de här som kommer hit, de köper det här. Första de lär sig säga, det är att du är rasist om du inte gör som vi säger. Och då är det bara att säga, men jag är inte rasist, men tyvärr så funkar inte ditt sätt här. Mm. Och han hade ju en alternativ för Sverigekeps också där. Han hade papper från FI, Socialdemokraterna. Han hade från alla. Liberalerna. För han var intresserad, för han sökte sin plats i politiken. Han var intresserad. Vill jag veta något så frågade jag honom. Han kunde det där. Jag har kontaktat på Ylla för länge sedan. Jag tycker att det spelar ingen roll om jag skickar upp där så kommer han sko sig själv ändå. Så han var intresserad i alla partier? Han ja, för han ville veta vad han tillhörde. Mm. Och så var han väl på någon Kasselstrand då. På något möte med honom då. Och sen sa det kanske han kom med nu. Han är i Bollnäs. Följ med. Och det gjorde jag. Och sen spolare var nere där nere. Mm. Och massa vänner till mig var där nere också. Och då träffade jag Kasselstrand första gången. Och han har ju också hört av sig. Det är också en sån här kille som inte försöker sko sig på vår sons mor. Mm. Utan han beklagar och de skickar en krans. Och det var upp två, ett par här. Mm. Ett yngre par. En kvinna och man. Deras jättefina katter. Som ni ser. Och jättetrevliga. Och de har inte ens försökt dra någon växla på det här och för deras partis räkning. Men alla andra, när de frågar i riksdagen om det här med mor. Nej, jag tycker inte du ska ställa de frågorna för det är fult mot familjen. Jag hade godkänt frågorna. Mm. Och det visste ju den här killen, så han tog ju fram brevet. Men, han är faktiskt... men då mörkade de det också. Nej, det ska vi inte ta upp. Nej. Varför inte det då? Jag vill ju också ha svar. Ja. Det är kanske inte för att beskytta er, men för att beskytta sig själv. Ja, för de kan inte förklara varför de öppnade gränsen. De tog ju bort passkollen i början. Mm. Vem som helst kom in. Och var det mer än fyra man i bilen så fick de inte gå igenom bilen, tullen. Mm. Och vad kom in då då? Inte var det droger. Mm. Det var både vapen och droger och ja, you name it. Och det tycker jag även de som har kommit in i början här. De bara skakar på huvudet, vad håller ni på med? Du kan inte komma in i ett land utan pass. Nej. Så fort de kommer i landet så dumpar de passet för de inte vet att de har mobiltelefon med sig, den har de inte misslyckats med. Nej. Så att, och då säger man, ja men den är en livslin här, det är pass också för annars kommer du inte in i ett land. Och så ska man ge något där sanktion FN då, som flykting ska du söka till närmaste krigsföra land. Ska du stanna där till kriget över så ska du åka tillbaka och bygga upp ditt land. Mm. Sverige ligger inte i närheten av något av de där länderna. Hur har de hamnat här då? Mm. Och så Sverige. Nej, men det är klart att de ska bli svenska medborgare. Varför det? Ska inte de tillbaka och bygga upp landet? Det är det som flykting är. Mm. Det tiger de om svenska folket. För det är fult att säga, och det är fult att säga att de ska åka hem. Jag tycker inte det. Nej, för det är det. Det är det politikerna säger i utgångspunktet. Mm. Så säger man, ja, de måste få komma in. Men om de ska tillbaka när det är fri. Ja. Men när du eller vi andra säger, ja men så fullför din handlingen då. Nej, då är du rasist. Ja. För att du säger att de ska göra det de sa de ska göra. Mm. Det finns en god sån här kille, han är socialdemokrat. En kille som... Jag har också varit mycket uppe i Gottsunda som ung och så här. Och jag har hört på den där killen, han är politiker idag, eller vad han. Han har gjort sig pengar på det här med flyktingarna. Mm. Han säger samma sak han. Kommer de hit som flykting, ja, sen ska de tillbaka och bygga upp landet. Mm. Vi kan satsa pengar på att de hjälper dem att bygga upp landet, det tycker jag. Mm. Och under tiden här ska de få försöka jobba eller göra någonting. Lära sig svenska eller språk eller vad som helst.
Nej, nej, nu kommer du hit så söker svensk medlemskap. Får du inte det så håller du undan så söker du medlemskap igen. Mm. Har du blivit utvisad en gång spelar ingen roll hur många år det går när de får tag på det. Aj, ja. Mm. Men nej, så är inte Sverige utan vi är så rädda på att bli kallade rasister så vi tar sig inte ut av oss. Och dit kommer aldrig jag hamna. Jag kommer säga vad jag tycker. För en stund sedan så var det ett år sedan det här skedde. Hur upplevdes den dagen? På den dagen det var ett år efter? Ja, vi ville väl att den dagen skulle gå över fort. Ja. Så var det. River upp väldigt mycket. Ja, vi gör. Ja. Mm. Det var dit. På hvordan måte har livet blitt endret for dere og det kan man jo se. Men det er forendret hver dag. Du så alle de her byggene der ute. Ja. Hun. Det er hennes prosjekt og allting der. Selv får jeg ut i denne personen. Jeg kan være enda bakvegen oppe i Helsingland. Enda ned til Gävle. Jag är ute, här uppe i skogen kan jag åka 5 mil utan att komma fram till en människa. Mm. Det gillar jag. Du vill vara i fred? Ja. Mer än för jag. Ja, och jag tar med mig en kvinnlig vän. Och eftersom jag tar med mig en kvinnlig vän så tror man att vi är lag då. Mm. Men hon har sina problem att brottas med och jag har mina. Och vi ställer inte varandra mot väggen. Mm. Vill jag prata så får jag prata. Vill hon prata så pratar hon. Mm. Och så åker vi och vi sätter oss vid ut i skogen, vid en sjö. Vi kan bara åka omkring. Och det är inga problem. Och så har hon barn och tonårsbarn. Och vill de bli hämtade så ställer jag upp och hämtar. Jag åkte ner till Gävle här om natten. För hennes mor hade tagit nattmedicin och kunde inte åka. Jag slängde ner med bilen här och så åkte jag ner. Och då hade jag precis kommit från... Jag hade precis kommit hem då. Mm. Så jag åkte ner till Gävle så kom jag hem mycket, mycket senare. Så natten har ju blivit sätt för mig att fly. Ja. Och slippa det här tugget. Ja. Jag möter ju vänner nu. Jag mötte en igår. Han sa, får beklaga. Ja, tack. Mm. Hur är det? Ja, det är sådär. Mm. Är det sånt du har, inte har lyst att snacka med folk? Fordi det blir... Det blir krystat och så blir det... Mm. Hur mår du då? Du har ju mist en son. Ja, jo. Det har jag upptäckt att jag har gjort. Mm. Jag har ingenting emot att de beklagar sorgen och så här. Det är helt okej. Okay. Mm. Men de ska hela tiden prata om det. Ja. Då blir det här, men hör du, jag hör sig, så drar jag. Ja. Och jag sitter inte, folk tror att jag åker och hämtar folk och sitter, det gör jag inte. Mm. Jag åker hem och hämtar folk så får de sätta sig i bilen om de vill umgås med en så åker jag. Och du driver med massa projekt ut här. Ja, visst är det. Ja, för att ha tankarna back på andra ting där. Så ni har lite sån ulik sätt kanske att tänka på. Går det bra? Det är en bra måte. Alltså, en värld må kanske... Ja, vi möts vid matbordet. Ja, och jag sover varje natt hemma. Så är det ju. Jag kommer hem, jobbar hon så tar jag hand om djuren här hemma. Jag går ut med hund och så här. Och det måste man, vi har ju djur som måste tas hand om, så enkelt är det bara. Ja, ja. Mm. Men är hon ledig så då behöver inte jag gå ut med hön. För då är hon alltid ute här på drögen. Nu har jag ofta semester här. Så när hunden är väl mer ute än inne nu då. Ja, men, lite känsligt, ja, men mellan er, snackar ni mycket om det, eller vill du vara färdig på morgon? Är det mer att snacka om mellan er två? Om det här som har skett. Jag snackar med dem om allting annat istället. Snackar med allting annat, ja. Måste jag säga. Det, ja. Ja. Jag kan fråga hur det är. Ja. Jag vet ju hur det är. Ja, ja. Men annars är det vardagliga ting. Ja. Vattnar du, tänder du ljus. Då gör jag det. Jag åker ner lite, tänder ljus till grabben. Ja. Och vattnar. Och då gör ju hon likadant. Mm. Så åker vi ner till gemensamt också då. Ja. Men ibland så jobbar hon och då funkar det inte. Och jag, gudstjänsten är så jag går efter gudstjänsten och tänder ljus då. Och det är på kvällskanten då. Ja. Så jag har försökt tända på söndagar. För att ja, då blir det så då.
Kan du berätta, har ni fått någon ersättning för från staten för på grund av dödsfall? Inte från staten. Nej. Och försäkringsbolag? Försäkringsbolag hade jag en hemförsäkring. Ja. Som där fanns det överfall. Så då fick jag utbetalt på en gång. Så vi kunde begrava grannen. Ja. Men det är den då? Det är den. Ja. Och sen hans livförsäkring. Det tog också lång tid innan. Så att ja. Vi fick ut långt efter. Mm. Så det är tack vare hemförsäkringen vi lyckades göra en begravning. Ja. Ja, för det kostar ju med begravningen. Ja, det är inte billigt. Man tycker ju att när det är en sån situation och ni mår redan tillräckligt dåligt, då borde en sån bit fungera. Okay, det är det minsta. Det enda som fungerade var hemförsäkringen. Mm. Jag ringde upp dem och sen fick jag utbetalat. Det var inget problem. Ja. Men det var bara dem. Ja. Till och med hans livförsäkring var krånglig. Det skulle ha blivit domslut och gud vet 17 allt. Ja. För att jag skulle få ut det. Då hade du bara räckt med att titta på en nyhet så hade de vetat att vara grabbade. Ja. Det var ju överallt. Ja. Nej, då ska de ha domslut, de ska ha dödsbevis och de ska ha... Ja. Jag kan förstå att folk kanske luras en gång i tiden, jag vet inte, men i det här fallet var det så solklart. Så att... Ja. Nej, så vi har fått strida om allt från början till slut. Ja, det tar energi. Ja. Det tar energi. Och så kontaktade vi Brottsofferfonden för att kolla om hur vi skulle kunna få ut våra skadestånd. Då säger man att ni kan inte få... Ni kan få ut mellanskillnaden mellan det ni har fått ut på försäkringen och det som fattas till, ja, till skadeståndet. Men eftersom vi fick garantiskadestånd bara, ja, så var inte det så högt. Så att då får vi ingen. Det är drövligt. Och jag fick via Twitter veta att det är inte allt man får ut. Nej. Det är folk som inte får ut alls. Ja. Överhuvudtaget. Mm. För det finns inga pengar. Då frågar man, vad går pengarna? För varje brottsoffer, eller varje gärningsman får ju betala in en summa. Mm. 500 kronor, men det är inte mycket, men vi har några gärningsman. Mm. Och det behöver inte ens vara våldsverkare. Mm. Alla som blir dömda får skadestånd till dem på 500 kronor. Mm. Om det inte har ändrats nu på senare år, men så var det förr i alla fall. Jag misstänker att det är samma procedur nu. Mm. Min favoritskog. Favoritplatsen är Trollskogen. Jag tar med min kära hund Maggie dit. Det speciella är tystnaden. Jag kan andas frisk luft. Jag kan känna lycka och lugn. När jag lämnar platsen känner jag genast en längtan tillbaka. Detta skrev Tommy i mellanstadiet. Hans namn är Tommy Lind.